Vad var det roligaste med att spela in filmen? Ja, det var tycker jag att vi fick umgås så länge tillsammans över tid. Det har vi inte gjort så mycket eftersom vi har gjort saker förlagda här i Stockholm och då har alltid alla haft någonting att åka iväg till. Men den här gången så var vi kvar på ett och samma ställe. Det var väldigt trevligt. Sen var det väldigt härligt att göra film. Mm. Det är ju väldigt lyxigt att få vara med om det. Mm, så att det i sig tycker jag var det roligaste med att göra filmen var att göra filmen. Okej. Du har ju varit verksam inom både tv, radio, teater och film. Du har gjort det mesta. Om du bara fick välja en av de här fyra. Bra fråga. Om man bara fick välja en. Nej, men då skulle jag nog välja... Nej, men jag kan inte välja. Jag såg så säker ut ett tag. Mm. Men... Nej, men väljer man ett så blir ju det tråkigt till slut. Så är det ju. Så att det är ju fantastiskt att få göra olika saker. Du skriver ju också både framför eller bakom kameran, eller går det inte det heller att välja? Nej. Jag skulle tycka det var kul att regissera. Mm. Kanske få se dig regissera någonting som är bra. Det skulle jag tycka var roligt, så jag adderar någonting istället för att exkludera. Ja, det låter bra. Mm. Ja, i filmen har vi ett helt del gifta par. Om du skulle behöva gifta dig antingen med David Batra eller Johan Glans. Nej. Vem skulle du då välja och varför? Ja, då väljer jag nog månggifte. Att jag gifte mig med bägge två. Vad kommer vi få se dig i framtiden? Man kan se mig i april. I början av april så börjar en ny sketchkomedi på SVT som heter Högklackat. Okay. Som är en sketchbaserad komedi som jag kommer medverka i. Okay. Har du skrivit någonting? Jag har varit med och skrivit också. Vad spännande. Mm. Vem skulle du vilja spela dig i filmen om ditt liv? Oh. Ja, Klara Zimmergren. Okay. Mm. Vad har varit svårast under inspelningen av den här filmen? Jag tycker inte, det är någonting. Alltså det är svårt. Komedi i sig är ju svårt. Jag tycker det ska vara svårt. Därför att det ska tas på allvar och det ska processas och det ska funka. Så det är ju en process som i sig är lite långsam ibland. Men själva inspelningen tycker jag, då har man ju kommit förbi de där manushindren som kan upplevas som svårigheter. Så att jag tycker nog att inspelningen i sig var väldigt osvår. Det var ingen scen som tog extra lång tid eller vad? Jo, men det var det ju. Men det var ju bara roligt. Vi har ju haft så trevligt tillsammans. Det var ju en scen med vi är ju uppe i luften. Mm. Lite action. Och det tog ju sin lilla tid. Men sen som skådespelare upplever man ju aldrig den svårigheten. Utan vi blir ju väldigt så här fösta och placerade i olika fika hörn där vi kan sitta och liksom låta regissören och teamet ta hand om det tekniska. På tal om den här planscenen, om det hade hänt på riktigt, hur tror du det hade... Åh, det går inte. Åh, nej. Jag vill inte prata om det. Jag är lite latent flygrädd, ska jag säga, men jag tror inte någon inte har fantiserat om något sådant när man sett sig på ett plan. Så att det är ju väldigt, vad ska man säga... Man kan relatera lite till... Alla kan nog relatera till den skräcken, tror jag faktiskt. Och de är ju med om något lite obehagligt där. Precis. Mm. Och sidan som jag kommer ifrån baseras på att ge filmtips till besökarna. Har du någon egen film du skulle kunna tipsa om förutom Kvarteresgatan? Ja, vad bra fråga. Nu ska jag ta tillfället i akt. Jag tipsar då om... jag skulle vilja tipsa om Avalon. Mm. Som går på biograferna nu. Och sen vill jag tipsa om The Wrestler. Tyckte jag var jättebra. Mm-hmm. Och även Baby Mama som gick på tv här för leden såg jag. Okay. Med Tina Fey. Jag älskar Tina Fey. Den var väldigt rolig. Jag tycker så mycket om henne. Mm. Och Bridesmaids. God. Den måste man ju se. Fruktansvärt. Har du sett 30 Rock-serien? Ja. Tycker du om dem? Ja, hur rolig som helst. Jag älskar dem. Tycker de är helt fantastiska. Ja, det var faktiskt alla frågor jag hade till dig, så får jag tacka så jättemycket. Tack själv. Så, tack.